Shalom vänner, profetisk uppdatering 21 maj 2024. Jag vill ta upp något om bibelordet som handlar om att binda och lösa. Det finns också en predikan från december 2011 som ligger på hemsidan där jag predikar om detta i Pingstkyrkan i Alafors. Om ni vill gå in och lyssna eller läsa. Men det är ju så att det finns kristna som utför så kallad andlig krigföring och säger att man binder andemakter och så vidare, och då är man farligt ute, för det varnas vi för både i Judas brev och andra Petrus kapitel 2. Man kanske ber, jag binder motståndet i Jesu namn eller något liknande, och i de flesta fall tror jag att det är brist på kunskap och missförstånd utifrån det här bibelordet. Då handlar det inte om direkt andlig krigföring, utan bara att man uttrycker det så här. Vi går till Matteus 16 och läser från vers 18 där Jesus säger: Du är Petrus, och på denna klippa ska jag bygga min församling, och helvetets portar skall inte få makt över den. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar. Allt vad du binder på jorden ska vara bundet i himlen, och allt vad du löser på jorden ska vara löst i himlen. Först måste vi ta upp vilken klippa församlingen är byggd på. För det är inte Petrus eller någon annan människa. Det är den stora fasta klippan som också hela Gamla testamentet talar om. Gud själv i Jesus Kristus, Guds son. Det är på Jesus som församlingen ska vara byggd. Om vi tar upp det här igen då. Du är Petrus. I grundtexten står det Petros. Och det ordet betyder en liten sten tagen ur klippan. En liten sten. Det var Petrus. Det var lärjungen Petrus. Och det kan vi också räkna oss dit, alla som tror. Alla Jesu lärjungar så att säga. Och på denna klippa ska jag bygga min församling. Här syftar Jesus på sig själv. För här säger han Petra, och det betyder en massiv klippa eller ett hälleberg. Och det är Jesus själv. Det är bara Gud som kallas klippa i hela Gamla testamentet, i alla skrifterna. Bara Gud som har den benämningen. Och på denna klippa, alltså på Jesus, skall jag bygga min församling, och helvetets portar skall inte få makt över den. Tänk vilket löfte. Undra på att den onde, som vi kallar själafienden eller Satan, försöker allt för att motarbeta, men han vet säkert att han kan aldrig få makt över Guds sanna församling. Istället försöker han ofta att nästla sig in och infiltrera och splittra och förstöra på olika sätt. Men han kan aldrig få makt över den som är helt överlåten åt Gud, åt Jesus Kristus, Messias. Jag ska ge dig himmelrikets nycklar, säger Jesus. Det gäller ju hela Guds församling naturligtvis. Och nycklar har man för att låsa upp eller låsa en dörr. Allt vad du binder, eller allt vad du skall binda på jorden skall vara bundet i himlen, och allt vad du löser, eller allt vad du skall lösa på jorden skall vara löst i himlen. Det här är ju lätt att missförstå. Naturligtvis det låter som att det beror på oss vad vi vill binda eller lösa, och så lyder Gud det. I själva verket är det tvärtom. Det borde översättas: allt vad du ska lösa på jorden är löst i himlen. Om vi ska ta det en riktigare översättning på svenska. Eller allt som är bundet i himlen skall du binda på jorden. Och för att gå tillbaka till den ursprungliga betydelsen när Jesus sa de här orden, så var det rabbinernas uppgift på den tiden att utlägga skrifterna och förklara Guds ord. Och den ursprungliga betydelsen av att binda och lösa handlar om vad som var tillåtet och vad som var förbjudet enligt Guds lag. Det var att binda eller lösa. Tala om vad som gällde utifrån Guds lag.
Vad som är lagligt, vad som är olagligt. Vad man fick göra och vad man inte fick göra. Det handlar också om förlåtelse och dom eller dom. Det handlar alltså inte om att vi kan gå ut och binda och lösa som vi tycker. Grammatiskt betyder orden att vi kan bara lösa och bekräfta det som redan är löst i himlen. Och när vi läser i den svenska översättningen som sagt så är det ju lätt att förstå det på motsatt sätt. Då att det vi löser här, det kommer Gud att acceptera och lösa i himlen. Men så är det inte, utan det är den motsatta riktningen som gäller. Vi får vara med här på jorden och lösa eller binda det som redan är löst eller bundet i himlen. Vad är då att lösa? Ja, som jag sa, det är att utlägga Guds ord, predika Guds ord, att vittna, att sprida evangelium och gå Guds ärenden, att gå i förberedda gärningar. Gärningar alltså som Gud har förberett. Och ett exempel till då kan vi ta när Petrus fick den där nyckeln, himmelrikets nycklar. Han fick nyckeln att öppna när vi läser i Apostlagärningarna 2 på pingstdagen. Den heliga ande hade fallit över de 120 lärjungarna, män och kvinnor som var församlade. Och här fick Petrus nyckeln så att säga att öppna trons dörr genom att predika och förklara evangeliet om Jesus för det judiska folket i Jerusalem. Det står att 3000 omvände sig och kom till tro på Jesus som Messias och blev på nyttfödda den dagen. Petrus gick här i förberedda gärningar. Jag tror personligen att Petrus fick den här uppgiften för att han hade förnekat Jesus. Han var den som hade fallit djupast. Lärjungarna hade ju alla en ganska hög bekännelse, men Petrus var den som hade den mest självsäkra attityden och han var den som föll djupast. När Jesus då blev tillfångatagen och piskad och korsfäst. Och Petrus fick upprättelse när han då bildligt talat fick den himmelska nyckeln för att lösa eller öppna trons dörr för folket här i Jerusalem och förklara vad som hade hänt. Vid ett annat tillfälle fick Petrus stänga eller låsa dörren. Vi läser om det i Apostlagärningarna 8. Simon trollkaren använde sig av Satans ockulta krafter för att göra mirakler, förstår vi av det som berättas här. Och han var väldigt imponerad av de under som Jesu lärjungar gjorde i Jesu namn och i den helige andes kraft. Så han ville köpa gåvan för pengar. Och Petrus tillrättavisade honom mycket skarpt. Han så att säga stängde dörren och varnade honom allvarligt. Petrus fick här binda genom att tala om hur ont det var inför Gud det han sa och ville den här Simon, trollkaren. Och vi kan läsa i Apostlagärningarna 8 från vers 20. Petrus sa till honom: till fördärvet med dig och dina pengar, eftersom du menar att Guds gåva kan köpas för pengar. Du har inte någon del eller lott i den här saken, eftersom ditt hjärta inte är uppriktigt inför Gud. Vänd dig därför bort från din ondska och be till Herren. Kanske ska han förlåta dig vad du tänker i ditt hjärta. Jag ser att du är förgiftad av bitter galla och bunden med orättfärdighetens band. Här förstod Simon allvaret och han omvände sig och fick också han en öppen dörr. Han säger i vers 24: be ni för mig till Herren så att inget av det ni har sagt kommer över mig. Han förstod att det här var allvarligt. Och jag vill ta upp ett annat mycket angeläget och aktuellt ord där Gud löser och binder. Han talar om vad som är löst och vad som är bundet. Första Mosebok 12 och vers 3. Där Gud säger till Abraham: jag ska välsigna dem som välsignar dig och förbanna den som förbannar dig. I dig skall alla släkter på jorden bli välsignade. Så att välsigna judarna och Israel är det som är så att säga löst i himlen. Det är rätt och det är Guds vilja. Att förbanna judarna och Israel,
är bundet i himlen, det är emot Guds vilja. Det är olagligt, det är emot Guds bud och Guds lag. Och nu går vi till nyheter. Internationella brottmålsdomstolen i Haag, chefsåklagaren, har ansökt om att Israels premiärminister Benjamin Netanyahu, Israels försvarsminister Gallant samt Hamas 3 högsta ledare, bland andra Yahya Sinwar, grips för brott mot mänskligheten. Åklagaren i Haag: hur vågar du jämföra monstren i Hamas med soldaterna i IDF, världens mest moraliska armé, säger premiärministern. Det säger alltså Benjamin Netanyahu. Och det instämmer vi i. SVT skriver: även USAs president Joe Biden reagerade kraftigt på ICC-åklagarens besked. Jag vill vara tydlig med att vi avslår ICCs ansökan om arresteringsorder, sa han i ett uttalande under ett evenemang i Vita huset kopplat till Jewish American Heritage Month på måndagen. Israel och Hamas är inte på något sätt likvärdiga. Det är uppenbart att Israel vill göra allt de kan för att säkerställa civilt skydd. Låt mig understryka att det som pågår är inte folkmord, tillade presidenten. Och Biden är inte ensam om kritiken. En talesperson för Storbritanniens premiärminister Rishi Sunak beskriver för Reuters åklagarens agerande som ohjälpsamt. Detta bidrar inte till att uppnå en paus i striderna, få ut gisslan eller få in humanitär hjälp. Även amerikanska representanthusets talman Mike Johnson lyfter fram kritik. Han bekräftar att republikanska ledare tittar på sanktioner mot ICC. Om ICC tillåts hota israeliska ledare kan våra bli nästa, sa Johnson i ett uttalande på måndagen enligt CNN. Slut citat. Ja, sånt här kan ju bara hända i en sjuk och ond värld, men tack och lov för dem som står upp för Israel så här. Och här gjorde faktiskt president Joe Biden helt rätt, och övriga som tog Israel i försvar och Netanyahu i försvar. Amissa Fati på Telegram har skrivit: det finns ingen hunger på Gazaremsan. I själva verket är Gaza fullt av mat från hela världen. Och invånarna i Gaza är inte hungriga utan ljuger för alla. Som lögnen det kommer att ta månader att evakuera Rafah, eller lögnen IDF dödade 35 000 Gazabor. Lögner som redan har avslöjats framför oss för att ta ut arresteringsorder för svält. Denna antisemitiske pakistanier jämför en terroristorganisation med världens högsta moraliska armé. Tusentals tält som Israel köpte förmån för flyktingarna flyttades till den säkra zonen i Moasi. Över 160 000 liter bränsle och hundratals typer av humanitär hjälp fördes in genom flytdockan. Över 1000 lastbilar med humanitär hjälp passerade gränsövergångarna Eretz och Kerem Shalom under den senaste veckan. Frankrike meddelade att man skickat 60 ton humanitärt bistånd till Gaza genom flytdockan. IDF öppnade 5 gränsövergångar till Gazaremsan, den västra Eretz-övergången och en annan östra som korsade 96an vid infarten till Netzervägen, Kerem Shalom-övergången och Rafah-övergången. För närvarande stängd på grund av att egyptiskt beslut att fortsätta smuggla vapen till Hamas. Just nu kommer det faktiskt in fler lastbilar varje dag än 7 oktober. Slut citat. Och så har vi då en annan aktuell nyhet där helikopterkraschen där Irans president och utrikesminister dog med flera då. Och bland det sista presidenten gjorde var att hota sionisterna, eller då Israel. Och vi kan då konstatera att han hade himlens Gud emot sig.
Hananja Naftali skrev på telegram: Gud ser allt. För flera år sedan satte den islamiska regimen upp banderoller med nedräkningstimer där det stod hur många dagar som återstod innan Israel utplånades. Intressant. Det här är bundet i himlen. Det här är olagligt. Det här är emot Guds vilja, Guds bud och Guds lag. Och då får människan stå sitt kast. Och jag läser ett par citat här från en bibelkommentar. Det är väl jag antar att det är en teolog, Barnhouse heter den i efternamn, som skriver så här. När grekerna övervann Israel och vanhelgade altaret i det judiska templet erövrades det snart av Rom. När Rom dödade Paulus och många andra och förstörde Jerusalem under Titus föll Rom snart. Spanien reducerades till en femteklassens nation efter inkvisitionen mot judarna. Polen föll efter pogromerna. Hitlers Tyskland gick under efter dess orgier av antisemitism. Storbritannien förlorade sitt imperium när man bröt sin tro med Israel. Man bröt sin överenskommelse med Israel. Detta är också en anledning till att USA har blivit så välsignat. USA var en av de första moderna nationerna som gav fullt medborgarskap och skydd till det judiska folket. Detta löfte har också påverkat kyrkan. De tider då kyrkan tog på sig förföljelsen av det judiska folket var mörka tider, inte bara för judarna utan även för kyrkan. Och det här kan man ju då, det finns ju de som har följt det här och studerat och forskat i det här, och man ser alltså att hur man behandlar Israel utifrån olika nationer och länder i världen, det får betydelse. Det har betydelse. Gud har sagt, den som välsignar dig ska jag välsigna, den som förbannar dig ska jag förbanna. Och att förbanna, det är att förakta och göra värdelöst. Det är precis så som många idag gör om judarna och Israel. Det är att förbanna. Men då blir man också förbannad av Gud. Det är ett annat ord för förbanna i hebreiskan, som snarare betyder att Gud stänger dörren. Han stänger för den som förbannar Israel. Gud stänger dörren. Och detta med himmelrikets nycklar, det har alltså väldigt betydelse även idag. Och det är Guds ord som gäller. Det är inte på våra villkor, det är på Guds villkor. Och vi väljer hur vi handlar. Så det är viktigt att vi välsignar Israel. Det handlar inte om att hålla med om allt, precis som Israel gör. Men i den här kampen som vi ser nu, som vi ser vad som ligger bakom. En mängd lögner, ett mängd fruktansvärt judehat. Det tar vi helt avstånd ifrån. Helt och totalt avstånd ifrån. Och Israel är landet som Gud har gett till judarna. Och det är det som gäller. Det är Guds villkor som gäller. Det är Guds vilja som gäller. Och Guds bud och Guds lag. Det har han löst, så att säga. Det blir lite konstigt i vårt svenska språk egentligen, den här versen. Men jag tror att det är viktigt att vi förstår det här. Vad det egentligen innebär alltså. Vad som är lagligt, vad som är olagligt. Vad som är emot Guds bud och vilja och lag. Och vad som är enligt Guds vilja och bud och lag. Och det kan ingen människa förändra. Men vi kan välja vår ståndpunkt och ta konsekvenserna. Vi får ta konsekvenserna av våra val, helt enkelt. Och då är det också viktigt att vi känner till, att vi läser bibelordet och förstår vad som pågår idag, vad som händer idag, för det här är precis lika aktuellt idag. Så när det gäller Irans president och den här olyckan, så har
en israelisk tjänsteman sagt att Israel är inte inblandat i Raisis död, alltså i presidentens död. Och då kan vi nog lita på det, för om de hade varit det hade inte Israel sagt det. Och här kommer nu en video med Tom Nash som tar upp en del tankar om det här som har hänt, om Iran, hur det är. Han berättar en del hur det fungerar i Iran och det som hände då och vad som händer nu. Med en del frågetecken som vi får se hur det utvecklas. Så jag tackar för mig så länge, önskar er en fin dag och Guds välsignelse och shalom. Okay, so about 24 hours ago, the president of Iran and his foreign minister were both killed in a helicopter crash in the mountains of Iran coming back from Azerbaijan. Now, that meeting is a topic for a video in its own right, but let's focus on what just happened. So, big event, a lot of questions, mainly, will this change anything in Iran, in its policy, in the stability of the regime? Of course, there's a lot of questions about the potential involvement of the Israelis, maybe. And how will this impact the Iranian policy on the global geopolitical chessboard? So first of all, who was Raisi, the now deceased former president of Iran? So this guy was a counter to the previous president. The previous president before him, his name was Rouhani, and he was more of a moderate, more of a pragmatist, if you can say that about any Iranian president. But he was basically more kind of a front. Khamenei, the supreme leader, appointed him because he was a face. He was a nice face to the West, but that didn't work. He was too pragmatic, too moderate, and people really didn't like that. And Khamenei also, the supreme leader, didn't really like that. He was replaced by somebody who was nicknamed the Butcher. That was actually his name. He was not pragmatic and he was not moderate. He was a hardliner and a complete lackey of Khamenei, the supreme leader. Now, you have to understand something. In Iran, the governmental structure is very different than what we know from the US. The president decides nothing. The job of the president is to carry out the orders, the direct orders of the supreme leader, the spiritual leader, the Ali Khamenei. And I guess you can call him a chief operating officer at best, while Khamenei, the leader, is actually the CEO, the chairman of the board, and the shareholders. You know, an important piece got taken out of the board, but nothing too insane. Yeah, he was a bad dude. He was aggressive, oppressive. You know, he was very mean and ruthless to the Iranian people. He was a known Holocaust denier. And he was the guy who helped Khamenei promote the Ring of Fire theory in the Middle East. Yes, a bad guy got killed. I guess that's not bad, right? That's net positive. But this guy really didn't make any strategic decisions. He was the guy who carried out the decisions that were made by Khamenei. He was not a candidate to replace the supreme leader. So if we are to expect the Iranian people to rise up and change their regime, this process has to start from inside, not from the death of Raisi. The problem is that Iran has a very split population. 1/3 of Iranians hate the regime, 1/3 absolutely love the regime, and about 40% could not care less. So the death of Raisi, the now deceased former president of Iran, really does not contribute in any way, shape, or form to the stability or lack of the regime. Now, did the Israelis do it? I highly doubt it. There's nothing to be gained by killing somebody who is a meaningless piece on the board. He's just a front. He doesn't make any decisions. It would just piss off the Iranians. Look, let's be honest. They flew in a US-made helicopter that was made in 1971. That is the helicopter that they inherited from the Shah regime in 1979. That's a 50, 60-year-old helicopter. Bad visibility, bad weather in the mountains. It happens. So I don't think the Israelis had anything to do with this. There's nothing to be gained. There's no motive. And also it doesn't add up. Now, the guy who will replace Raisi for the next 50 days until the elections, his name is Muhammad Muhbar. Now, he's the most pencil pusher
bureaucrat you can imagine. This guy was chosen to be the vice president literally because he's no threat. He's a gray ass bureaucrat nobody cares about, zero charisma. He has the personality of a refrigerator. This guy was basically the CFO, the chief financial officer of Iran. His job was to focus on economics, on finance, on the healthcare system. He has nothing to do with foreign policy. So he's a complete technocrat. He's a complete bureaucrat. And he's just there to sit there for the next 50 days. He has no chance, I think, of being the next president, although this is Iran. Who knows? But yeah, this guy seems like his next role will be to manage some railway station somewhere in Iran. Now, as far as the Iranian policy, internally and globally, it doesn't really change. The guy who calls the shots exclusively, he's the supreme leader, the Ayatollah Khamenei. And of course, he will continue with his absolute hatred towards the Israelis. He will try to create that ring of fire. He will try to push out the US. He will try to do exactly the same things he's been doing 2 days ago. Nothing has changed. But if you want to learn more about why Iran is trying to destroy Israel, why Iran hates the Israelis so much, I've actually made a full video explaining the origin story of that.